300 dollar. Backe drog till hotellet för att ta poppa en runk alltså. Han har inte... Det är fan inte OK, det är fan inte OK. Nej. Han har runkat 4 gånger på 3 timmar. Hoppa bonge, vad fan! Ja, hallå! Sweat, baby, sweat, baby. Sex is a Texas drought. Me and you do the kind of stuff that only Prince would sing about. So put your hands down my pants, and I'll bet you'll feel nuts. Yes, I'm Cisco. Yes, I'm Ebert. And you're getting 2 thumbs up. You've had enough of 2-hand touch. You want it rough. You're out of bounds. I want you smothered. Want you covered like my Waffle House hash browns. Coming quicker than FedEx. Never reaching it. Hey. Even me, baby, ain't nothing but mammals. So let's do it like they do on the Discovery Channel. What's that? Oh, now we're going to get the camera. Yeah, so. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. This skin is this your generation. Marky, Kalinche, Chopin, Tech, Vad fan, Martin, du måste kunna kontrollera! Alldeles strax ska vi bara filma när Jonas inte kommer med. Han är inte blir draftad. Vad tycker du om det då? Ja, men vi återkommer till när sekunderna börjar närma sig. Just nu är det bara på full. Denna Macke, han är som en vuxen man. Macke ligger i sängen som vanligt. Bånge, sitter med Bånge. Du filmar pappa, lite glän. Det här är partykläder till Bonge, får se då, kom hit då.
boss, yeah. Rolling like a boss, rolling, rolling like a boss, yeah. I don't pay, cover charge, I don't wait in line. They pay me, drink for free. $100.